ett effektivt tandemjobb av firma Wallin och Åslund i boxplay. Ja, Färjestad gör också bra initialt i egen zon. Man har chans och Tim Eriksson, i mål! Tim Eriksson i numerärt överläge. Sekunden kvar av utvisningen och han trollar sig fram till första målet för säsongen. 6-0-1 på klockan och det blev ganska tyst i Löfbergs lila. Ja, han gör ju en fantastisk individuell prestation här. Han drar en, två och drar en tredje och sen sätter han pucken otagbart. En mycket bra prestation. Det jag gillar med det här är att Tim Eriksson är längst fram. Han har ingen hjälp, han har ingen att passa. Så han tar den här möjligheten, han är otroligt fräck och hittar luckan och hoppa in emellan. Och vi vet att han är oerhört teknisk med klubban och kan sätta dit den.